Jag ska inte hålla på för länge här. Trubadur Max slutade, det värsta som finns. Det gick så långt faktiskt på den tiden det begav sig. Det var vissa som man skulle sjunga 20 minuter på en visafton där vi var flera artister, så höll de på en och en halv timme istället. Då inte de andra fick plats. Jag ska inte nämna någon namn, men Gunde Johansson, han var för jävligt. Så av protest så gjorde Bengt Sänd och jag, min gamla vapendragare, vi gjorde plattor och gjorde skivor. Vi spelade in en skiva med, vi kallar dem inte för visor utan visetter. Vi bestämde att en visett får inte vara längre än 14 sekunder lång. Och så gjorde vi en sån här liten, var ju vinyl på den tiden, en sån här liten skiva. Som vi fick in så 20 låtar på ungefär. Så la vi den i ett stort fodral och kallade den för världens minsta LP. Jag kan ta på sån här för det. Nej, det är väldigt söt visa som handlar om en spyrfluga. En fluga fet som satan satt och solade sig på gatan och drömde förstört om fläsk och kött från kreatur som dött. En fluga platt som satan låg överkörd på gatan och drömde i längre om fläsk och kött, för det kan man inte röna med dött. Mina barn älskar de här när de var små. Det här är en som handlar om jultomten. Nu är det jul, nu är det kul. Tomtarna kommer och klappar det små. På huvudet så att det gärs något ni får. Trallalalalalalå. Sen blir det sommar, räppna blommar. Tomten var borta när barnen är kvar. På sjukhuset för att det gärs något ni får. Tralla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 l
En barnvisa också. Det här är barnvisa för stressade föräldrar. Ja, det vet alla barn att föräldrar är ju alltid stressade. Men om man ändå vill höra mamma och pappa sjunga en liten visa så gör de det till slut. Jag sjunger väl då. Ekorn satt i skulle skala fickan och då fick han soppan på skulden på lången med svansen.